första tag. Och det här är D eller D-tag. Och det här handlar om man tar ett tema, typ hår. Och sen ska man se svart eller mörkt hår. Eller typ ljusbrunt hår. Så väljer man mellan dem och så får ni typ veta mer om mig. Så ja, jag har skrivit några. Och det är 1, 2, 3, 4 stycken mode tema. Så vi kan börja med första. Så det första temat är smink. Läppglans eller läppstift. Alltså jag använder inte läppstift för att det är lite fästigt, det är för mycket färg. Och läppglans är så här glittrigt och fint och så. Så jag skulle ta läppglans. Eyeliner eller mascara. Alltså eyeliner är så svårt. Jag kan använda det så jobbigt. Så jag tar mascara. Rose. Så tar vi den här texten. Rouge eller puder. Då tar jag rouge, för puder behövs inte. Borstar eller svampar. Tar jag borstar. Ny kategori, alltså nytt tema. Det är naglar. Okej, naglar. Långa eller korta? Långa såklart. Klistermärke eller nagellack. Jag tror jag skulle ta nagellack. Det är typ då man blir stoltare. Och om man tar typ klistermärken, det är inte det man gör ju inte det själv. Men man blir också stoltare, fast nagellack tar jag. Blå eller rosa, alltså nagellacksfärg. Då skulle jag ta rosa. Ny kotorug. Jag kan inte se det ordet, så jag säger nytt tema. Mode. Okej. Jeans eller mjukisbyxor. Jeans såklart. Klänning eller kjolar. Alltså jag använder knappt någonting av de där för jag gillar. Så det passar inte. Så jag tar klänning. Randigt eller rutigt. Randigt såklart. Rutigt, jag skulle vilja ha det. Okej, sjalar eller hattar. Alltså hattar har jag inte knappt. Och sjalar är inte sjalar så här. Det är så här sjalar man har runt halsen så jag tar sjalar. Okej, nytt tema. Det är hår. Lockigt eller platt? Platt. Långt eller kort? Långt. Alltså som jag vill ha så här. Och har ljust eller mörkt? Alltså jag vill ha blont faktiskt. Jag har färgat som ni ser. Härifrån upp är det utväxt i svart. Men jag vill ha blont. Så jag försöker färga. Men nu vill jag ha så här fast jag ska ha ljusare. Någon. Snedlugg eller raklugg? Alltså snedlugg då är så här. Alltså jag menar raklugg blir så här. Och snedlugg är så där. Som ni ser där är snedlugg. Förut hade jag det. Jag ska visa. Så här. Vänta, alltså. Först hade jag inte i mitten så. Jag hade det på sidan och jag klippte typ så snedlugg. Ja, jag hade det, men nu har jag det i mitten så man ser ju här. Ja, utväxtet. Så snedlugg och aldrig raklugg. Alltså det ser jättekonstigt ut på mig alltså. Ja, men det är jättefint på andra. Men ja, det var allt för idagens tag. Det var inte så mycket, men testa göra den själv. Den är jätterolig och folk vet mer och mer. Men ja, så... Ja, men i alla fall, hej då!